lägga honom där. Jag kan droppa också. Jag rushade elden för man la på bussen, så där det var värst. Två stycken på mittarna, minus 60. Två minus 60. De är nära, nice. Kan vara vän. Nice, vi kör vela. Ja, vi gör det. Faker av igen. In uppe vents, eventrum nu. Jag säger spelet tillsammans nu. Två är sjukt jävla låga. Ja, ah, det är sajt. Maten är hurra. Alltså han är Silver Peaks. Ja. Jag blev så rädd. Alltså han är så jäkla dålig. Mm. Borde inte lade. Ja. Nej, B. Ska vi flasha ut oss den här gången? Jag går först, jag går göra. Så flasha för mig. Men ni väntar upp. Smoka CT. Har vi till vänt. Två vänt. Nej, vänt. En höger. Till höger, nice. En mot en. En mot en. Jag hör fortfarande ingenting av den jävla nejden alltså. Oh! Vad snyggt. Vad snyggt.